Vi ska till Tidaholm nu, för det ska handla om Ella, ett kvinnligt nätverk för företagare i Tidaholm. Och det här har funnits sedan i våras, och frågan är hur det har varit det här första halvåret. Emilie Wahlström, reporter på plats där, träffar folk. Ja, precis. Och med mig så har jag Linnea Bengtsson som är en av initiativtagarna till det här nätverket. Linnea, hur har resultatet blivit sedan nätverket startades upp? Mycket bra. Vi har haft idag vår tredje träff i år, och vi har haft mellan ungefär 30 och 50 besökare vid varje tillfälle. Så vi är väldigt nöjda med den responsen vi har fått i nätverket här i Tidaholm. Och vad har gått bra än så länge då, skulle jag säga? Intresset har varit väldigt stort. Det har varit positiva miner. Vi har fått flera som har kommit flera gånger, och sen har vi haft nya besökare idag också. Bra spridning runt om i Skaraborg, och vi har haft väldigt intressanta föreläsare. Så att det har varit ett trevligt inslag som har tagits emot väldigt bra här i Tidaholm, och vi ser fram emot att fortsätta nästa år. Är det något som har varit svårt med att starta det här nätverket, skulle du säga? Ta modet till sig kanske för oss, och det är ju det som syftet med nätverket är också, att lyfta och stärka varandra och koppla samman kvinnorna för utveckling i arbetslivet. Men svårt har det egentligen inte varit, utan det har varit väldigt roligt och väldigt inspirerande för oss som är initiativtagare till Ella-nätverket också. Vad drar ni för lärdomar av den här första tiden då? Att det är väldigt viktigt att ha sådana här nätverk. Det är jätteviktigt att fortsätta att samarbeta och lyfta och stärka varandra. Och hur ser framtiden ut nu då? Om vad kommer det vara om ett halvår? Ja, vår förhoppning och ambition är att fortsätta under 2023 med kanske tre träffar. Och vi har redan den första inboken den 24 februari när det kommer en poliskommissarie från Stockholm som har rötter från Tidaholm som kommer hit och ska presentera sin historia. Okej, tack så mycket. Och idag så har det också varit en föreläsning här då. Och då är det Binella Wannesjö som är majoritetsägare och hållbarhetsdirektör i Anva Industries-koncernen. Välkommen, Binella. Tack så jättemycket. Vad föreläste du om här idag? Jag blev ombedd att berätta om hållbarhetsresor som vi gör inom Anva Industries-koncernen, och att berätta min livshistoria eftersom de tyckte att det var spännande. Jag kommer från Sarajevo och kom som flykting 1992. Och idag driver jag en industrikoncern tillsammans med mina manliga kollegor och brinner för hållbarhet och vill göra svensk industri hållbar. Just det. Men Binella, du som arbetar inom näringslivet, idag så kommer ju Europaparlamentet besluta om att införa regler för att öka antalet kvinnor i styrelser hos stora bolag. Vad tänker du om det? Jag tycker att det är ett bra initiativ. Jag har under många år väntat och tyckt att det är viktigt med kompetens, men det upplevs inte att våra manliga kollegor alltid ser kvinnors kompetens. Så jag vill rekommendera alla kvinnor som vill jobba, och jag vet att det är många som vill, att våga ta plats, våga ta steget och våga ta möjligheter. Ingen annan kommer att göra det åt kvinnor om de inte gör det själva. Så det ser jag fram emot och välkomnar detta initiativ. Samtidigt har ju Albright nyligen släppt sin rapport om kvinnor i styrelser. Och den visar ju att kvinnor i styrelser och roller som vd och styrelseordförande stannat av efter 10 års tillväxt. Vad beror det på, tror du? Det är väldigt svårt att säga, men jag tror att möjligheterna för kvinnor är fortfarande inte jämlika som med män. Och jag hoppas att tillsammans måste vi alla öppna ögon och göra kvinnliga positionen möjliga. Allt det kvinnor gör kommer lite att skimma undan. Så jag hoppas att flera kvinnor vågar och vill göra bättre för framtiden. Och det sa alltså Binella Wannesjö som har föreläst för Ella-nätverket här i Tidaholm idag. Reporter på plats där, Emilie Wahlström.